Bedazzled Socks avrundar dagen här på Solvalla och gör det med en ny kusk. Claes Sjöström får anledning att bubbla lite här i vinnarcirkeln. Grattis! Tack så mycket! Hur var det att få frågan att sitta upp på Bedazzled Socks? Ja, men det var ju trevligt såklart, och det är sådana förfrågningar som inte alls kommer ofta. Vad hade du för bild av den här hästen? Ja, men jag har ju sett honom springa liksom både förra året och det här året, och han har ju varit bland de bästa hela tiden, så att det är klart att det kändes väldigt spännande. Motsvarade han dina förväntningar? Var han som du trodde att han skulle vara? Ja, han var nog lite bättre än vad jag trodde att han skulle vara. Det var otrolig utväxling på honom. Beskriv hur det märks att det är en sån här extraordinär häst. Ja, det märks väl egentligen över upploppet. När man begär det lite extra så har de en helt annan utveckling än de vanliga hästarna. Vad tänkte du om från då bakspår om tempot som var i loppet? Ja, det är klart att det passade oss väldigt bra med den här hårda öppningen. Och det var väl helt optimalt egentligen. Kändes det bra under hela vägen? Hade du känslan att ni skulle kunna vinna? Jag tyckte att det gick lite för sakta framåt med ryggarna jag hade på bort till långsidan. Och jag valde att chansa lite grann och ta en fjärde spår runt sista sväng då. Men fick ett otroligt bra svar på honom när jag vred ut. Härligt, stort grattis. Tack så mycket. Claes Sjöström alltså får chansen på Bedazzled Socks.